När du har dina två första månader avklarade i Bayern, hur har första tiden varit? Men den har varit väldigt bra. Jag tycker att jag har kommit bra in i laget, i vårt sätt att spela. Jag trivs väldigt bra i klubben och med spelare och tränare. Samtidigt så känner jag att jag också har lärt mig väldigt mycket de här två månaderna. Så att, det var en bra start. Du har ju ett gäng år i Umeå-trakterna bakom dig och en kortare sejour i Uppsala. Vill du ta oss igenom klubbarna du har representerat innan Bayern? Jag är född och uppvuxen i Umeå, moderklubb Mariehems SK, och har även spelat där i division 1 som högst. Sen var det ett tag i Uppsala, spelade en säsong där i gamla Uppsala SK, och så sen tillbaka till Umeå och spel för Umeå IK. Jag spelade sammanlagt 7 säsonger i Umeå IK. Hur gick de första tankarna när intresset från Bayern blev på riktigt? Det var jättekul att föra att de var intresserade. Jag ville ju spela allsvensk fotboll, och Hammarby var och är en klubb som jag tror på långsiktigt, så att helt klart det är väldigt intressant. Hur ser du på utmaningen att landa i Stockholm efter så pass många år? Det är ju en stor förändring, en större stad. Men än så länge så trivs jag bra i stan, och jag har lite vänner och släktingar och så vid sidan av också, så att det känns inte allt för nytt, utan känner mig hemma redan. Du slog ju följe med Eva Nyström, kan man ju säga, som gjorde samma flytt inför året. Vad säger du om hennes start i klubben och henne som lagkamrat? Eva är en jättehärlig lagkamrat, ger alltid 100%. Under förra året i UMIK så tycker att hon tog otroliga kliv, och det ser man redan nu liksom, att hur hon bidrar, och hon kommer bli en viktig pjäs i det här laget. Det var ju verkligen på håret, som du nämnde, med Umeå förra året, ut på målskillnad, det var väl så tajt. Vad säger du om Bayerns liksom, potential att bli ett stabilt allsvenskt lag? Jag tror på oss, och jag tror att vi har chans att etablera oss i damallsvenskan. Vi har ju fått en bra start nu under försäsongen, men vi har ju fortfarande många bitar att jobba vidare på, och det är viktigt att liksom vara ödmjuka inför den säsong som kommer. Det kommer bli tufft, ingen match kommer att vara enkel, utan det gäller liksom att göra 100% under alla matcher. Men jag tror absolut, med de spelare vi har och det sätt vi vill spela, så tror jag absolut att vi har goda chanser att hålla oss kvar. Ni har ju haft idel segrar liksom på försäsongen, men förra matchen kanske var det mest meriterade motståndet ni har mött i Kristianstad, som slutade trea i damallsvenskan förra året. Hur ser du på den insatsen från er sida? Det var ju helt klart en nivå upp än vad vi hade varit med om tidigare matcher. Så att, det var klart, vi var lite chockade där i början, tror jag, av tempot och av det fysiska spelet. Men jag tycker att vi ganska snabbt liksom kom in i det, och vi höjer även vårat spel och duellspel och försvarsspel. Så att jag tycker att vi visar att vi även kan vara med och fightas liksom mot de topplagen. Vi har en bra match, sen är det såklart delar som vi fortfarande måste jobba med på. Men det var ett skönt kvitto att få. När vi presenterade nyheten med dig i höstas så beskrev Johan Lager dig som en av seriens mest skickliga och bolltryggaste innermittfältare. Hur skulle du beskriva dina främsta egenskaper som spelare? Stora och fina ord av Johan. Nej, men jag skulle säga att jag är en ganska bolltrygg spelare. Gillar att ha boll. Gillar att ge mina medspelare liksom bra ytor med mina passningar. Så jag skulle säga att passningsspelet är min främsta egenskap. Sen så har jag ju spelat några år nu, och jag hoppas att också kunna bidra med min rutin liksom och erfarenhet och så. Slutligen då, om vi går tillbaka till 2019, så krigade ju både Umeå och Bayern i elitettan toppen det året igenom, och det var ju en svängig historia på Hammarby IP då. Du saknades på grund av skada, men fanns med på plats. Vad minns du av stämningen som var den dagen? Nej, men jag minns att inramningen och stämningen på arenan, det var helt fantastisk. Det gjorde ont att inte få spela utan att sitta på bänken. Nej, men
Man hade rysningar helt enkelt av alla människor som har kommit dit för att kolla på matchen. Och det visar ju vilket stöd damerna har i den här föreningen och jätteroligt att se. Och det verkar ju bli ett stort stöd även i år. Så det känns väldigt roligt. Vi närmar oss över. Vi närmar oss snart 1000 säsongskort sålda. Liksom. Vad säger man? Vad säger ni inom laget med en sån, siffra? Nej, men det är mäktigt. Det är så otroligt stort och det känner man av liksom hur, men hur stort stödet är vid sidan av. Och det gör ju oss spelare ännu mer liksom motiverade och inspirerade till att liksom ge allt på träningar och match. Man vill ju, man gör det för ens egen skull och lagets skull, men också en stor del för fansens skull.